Hej allesammans och välkomna till en ny sminkvideo på Maggisens kanal. Jag heter Margareta, om du inte vet vem jag är. Så gör jag jättemycket sminkcontent året runt. Just nu så har jag öppnat väldigt mycket adventskalendrar som ni kanske är bekanta med. Och idag så ska vi dyka in i några gamla favoriter. Vi ska nämligen göra ett full face utav smink som jag tidigare har älskat och vad jag tycker om dem idag. Och det här var någonting som jag verkligen efterfrågat när vi pratade om det på Instagram. Så jag tänker att vi hoppar in. Glöm inte bort att prenumerera om du älskar skönhetscontent. Det är det som jag gör året runt. Och vi ska hoppa direkt in i en väldigt färgglad ögonsminkning. Men först så tror jag att vi gör brynen. Det absolut första vi ska göra är Pixies Eye Patches. Alltså vi har pratat om det här så himla många gånger på kanalen. Vilka eye patches är bäst? Vilka föredrar vi? Och en favorit, gud när han har hår på sig, en favorit som jag har haft är Pixies. Just de här som jag har gillat flera, är Nourishing Eye Patches i Nutrify. Och jag tycker att de här är bra. Alltså de är absolut bra, jag ska visa. De är väldigt, väldigt slämmiga kan jag säga. Jag brukar gilla att lägga den lilla sidan inåt. För att jag vill gärna ha fukt i hela, liksom ut här i kråksparkarna. För det är där som jag är som allra torrast. Och de här är, som ni märker, väldigt, väldigt glidiga. Och det är faktiskt en sån här grej, jag fattar inte, man vill ju ha mycket serum, såklart. Men de här glider runt så mycket. Antagligen så kommer ni att se det och märka det. Nu råkade jag hugga lite den här patchen med nageln. Det är svårt det. Det här är i alla fall en jättegammal goding som jag har använt otroligt mycket och tycker väldigt mycket om. Men tyvärr så stör jag mig som fan på att de glider runt så himla mycket. Så det är ingenting som jag tenderar att använda dagligen eller väldigt ofta i alla fall. Men jag vet att jag ofta får frågan om vilka patches som jag tycker är bäst och så. Jag tycker väldigt mycket om Pixie, men det är inte mina favoriter. Mina favoriter som jag använder, jag har ett litet eksem här. Jag tror att det hade läkt ut lite. Men jag sätter den här sidan lite längre ner. Fukten kommer ändå flytta runt sig. Men hur som helst så gillar jag verkligen Pixie. Men jag har verkligen älskat att använda X-Lash-variant. De är det i det dyraste laget tycker jag. Men de är extremt bra. Jag tycker jag får bra grejer den. Och sen så vet ni att jag älskar för att jag har... Nej, jag hade de här nu. Men det här är ju alltså från... Pure & Care som finns på Normal. Just det här är Hydrogel Eye Mask Ultra. Men de som har ett guldlock, de är mina absolut favoriter. De kostar typ 60 spänn. Jävligt stor skillnad mot typ 500 lappen. Men de här är bra, bara inte längre mina favoriter. De här låter jag nu då sitta på ansiktet lite grann medan vi gör ögonen, eller framförallt brynen. Ni vet ju att nu för tiden så använder jag mest ett vax. Jag trycker upp brynen och så. Men det fanns en tid där jag inte gjorde det. Eller det fanns många tider. Men två av mina favoritbrynprodukter som jag fortfarande tycker om, men jag använder dem inte lika ofta längre, är Goof Proof Brow Pencil från Benefit och Gimme Brow. Och Gimme Brow har jag köpt specifikt för den här videon, för jag hade ingen hemma. Och den här är kvar sedan tidigare. Det är färg nummer 4. Och jag tror att det är den färgen som jag har. Jag hoppas i alla fall att den är... Jo då, den är bra nog. Jag har haft ungefär samma brynfärg hela tiden trots att jag har varit ljushårig. Så jag borstar bara upp dem först, lilla brynen. Och när jag använder ett vanligt bryngelé och inte ett vax så börjar jag med att fylla i ögonen. Och den här Goofproof-pennan har 2 sidor. Och jag kommer fylla i lite mer, lite mjukare än 2016 brynen. Men fortfarande, ni vet, fylla i lite. Jag har väldigt mycket bryn i mitten av brynen, men inte lika mycket här ute eller längst där in. Så jag börjar där jag har som mest och fjädrar liksom utåt. Nummer 4 är ju fortfarande en perfekt match till min naturliga brynfärg kan man ju säga. Jag gillar verkligen formulan på de här pennorna för de är perfekt vaxiga. Som gör att de inte är för krämiga. Det blir inte så sträckigt om man inte vill ha det. Man kan givetvis göra dem ganska sträckiga. Men de är så mjuka och lätta att jobba med. Och på grund av att de är så himla vaxiga så sitter de också enormt bra på huden otroligt länge. Och jag gillar alltid att göra mina bryn först. Alltså innan resten av sminket. För då fäster de mot huden extra bra. Det är dags att plocka mina ögonbryn. Men jag har så jävla mycket hår. Då får jag plocka varje dag om jag ska hålla på och plocka i lura. Ni ser här, den här drog jag ner. Och den här är redan nere på kinden. Så den här får jag flytta upp 700 gånger i timmen. Om jag ska få upp den där lite grann. Och den har åkt ner lite väl mycket. Älskar fortfarande pennan, den gör fortfarande sitt jobb. Jag gillar typ de här brynen också, du vet, jag börjat gilla ett lite mer ifyllt bryn och inte bara buskigt liksom. Och sen har vi då Gimme Browen och den har jag ju då i 04. Den här köpte jag som sagt för den här videon specifikt. Men den här är bara
grejen med Gimme Brow, varför Gimme Brow har varit en jävla favorit, det här är typ den första bryningsgelén på marknaden som hade fiber i sig. Med andra ord, det gör att brynen ser både fylligare och mer typ, vad ska man säga, definierad ut. Och Gimme Brow är fortfarande ett staple, alltså. Hade jag sminkat andra människor, nu vet, som makeupartist som jag tidigare gjort, då hade jag lätt haft Gimme Brow i mitt kit. För att nu har jag väldigt mycket bryn, men om man har lite mer, man kanske har mycket bryn men man har inte lika täta bryn som jag har, då kommer man att älska Gimme Brow. För att den ger en fyllighet till brynet som jag absolut älskar. Oh my goodness! Jag gillar typ verkligen de här brynen. Jag har sett på sociala medier att det verkligen börjar trenda lite igen med det här lite smalare brynet, men också lite mer strukturerade bryn. Och det här gillar jag verkligen. Tycker att det ramar in ögonen så himla fint. Det kommer märka stor skillnad mot mitt vanliga bryn när jag gör ögonskuggan. Ni vet ju att jag bara använder ögonskuggsbasen ifrån Gloss Gods numera, men innan Gloss Gods fanns i mitt liv så vet ni att P. Louise Eyeshadow Base var all the rage. Och jag älskar fortfarande P. Louise Eyeshadow Base. Det här är en ganska gammal tub, jag hoppas att den fortfarande känns okej. Ja, inte, oj, nej, kanske inte. Den var lite, jag ska se om jag kan skaka till den lite. Jag tror jag tar ut på handen istället och ser om jag kan make it work idag. Jo då, den var bara lite separerad för den här tuben är ganska gammal, för att jag använder som sagt bara Gloss Gods. Men alltså P. Louise Eyeshadow Base är ju liksom the OG eyeshadow base. Jag vet att det är tusentals influencers som använder den här varje dag, och givetvis nu också konsumenter då. Men den här är bara så bra. Det finns bara någonting med Gloss Gods som gör att jag tycker om den ännu bättre. När Gloss Gods tog fram sin ögonskuggsbas, då fick jag hjälpa till och komma med önskemål. Liksom inte som en collaboration eller ett samarbete, men Marielle som driver Gloss Gods vet ju att jag älskar P. Louise. Och därför så fick jag komma med liksom lite vad det jag inte tyckte om mer än vad skulle jag vilja göra annorlunda och så. Och ur det så föddes Gloss Gods ögonskuggsbas, och det är ju enligt mig alltså marknadens bästa ögonskuggsbaser. Är det någonting som jag har i alla år försökt att hitta, så är det ju en bra ögonskuggsbas som alltid funkar. Nu tar jag svampen bara. Det här är Kajas, den jag hade nära. Och som sagt, anledningen till att jag gillar den är för att den torkar inte, alltså Gloss Gods mer, är att den torkar inte ner riktigt lika hårt, och jag blir därför inte lika torr. Men den torkar fortfarande ner, eller vad ska vi säga, den torkar fortfarande ner lika hårt, men den torkar inte ner riktigt lika matt, så man blir inte torr och fnösig av den. Färgen som jag hade här är Rumor nummer 1, och den är lite för ljus för mig. Vi får se om jag kan vänja mig vid P. Louisen igen, men alltså det är en gammal goding av en anledning. Jag bara älskar Gloss Gods, plus att färgen i That Base som jag använder då, som är nummer 3, är min perfekta match, alltså alltid. Den är så jävla bra. Ögonskuggan som vi ska hålla in i, jag tog fram båda. De här uppsättningarna är också, vill jag säga, relativt nya, för att jag bara köpa nya för att de andra var busted och skäms över att visa. Men det här är ju då Bright Matte ifrån Beauty Bay. Det är det här som är min ultimata favorit färgglada palett genom tiderna. Formulan är helt magisk, allting är bra. Det finns också, det här är bara matta, och det är den ofta som jag brukar prata om, för skimmer brukar man ha så det räcker. Men det här är alltså Bright, som är då både blandade matta och skimriga, och jag kommer använda den här mest idag. Jag kanske dipper i den andra också, men så att ni vet, det är samma formula på de matta skuggorna. Det är bara det att de har, ja, den ena är bara matta och den andra har, oh, gud vad det kliar här i min hårbotten här bak. Det är tvättdag i håret imorgon, och jag känner det. Nej, men i alla fall, jag älskar den här. Det här har verkligen varit en, om jag har fått rekommendera en bra färgglad palett, så har det alltid varit de här. Det här finns också i mindre, 16 pans, 9 pans, om man inte vill ha den här stora. Men jag som ofta sitter bara här och sminkar mig, gör ju liksom ingenting att de är så här stora. De ligger bara här på bordet framför mig. Med det sagt så skulle jag säga att de här fortfarande är formulamässigt en av de bästa på marknaden. Nu ska vi se om det är så. Jag ser alla sugen på att göra ett rosa gult öga. Det har jag varit flera veckor, så nu ska jag göra det. Färgerna som jag kommer använda är Make Them Wink, sen tror jag att jag kommer ta lite Tutu som är en ljusare rosa. Sen kommer jag använda Hello Sunshine. Kanske lite Heatwave om jag vill ha lite mer solnedgånget, vi får se. Och sen så kommer jag välja ett skimmer i slutet. We'll see. Det känns som för evigt sedan jag gjorde ett riktigt färgglatt öga, bara för att det har varit så himla fokus på kalendrarna nu. Och då vet det stajflar lite, ni vet, kreativiteten. Packa på den skrikigaste rosan i ytterkant. Det här är en Makeup Store 706.
Det kommer verkligen bli en Margareta 2017 typ av look idag, känner jag. Jag går in med en stor fluffig pensel på den lite ljusare rosa skuggan som heter Tutu. Och sen så börjar jag med att packa precis ovanpå först. Så att jag liksom får en bas att jobba med. Klick, klick, klick. Och sen så börjar jag svepa fram och tillbaka. Tills man verkligen har, och lite cirkulära rörelser som man vill. Men framförallt svepandet. För att få det här uppmjukade. Ni ser direkt skillnaden på de två ögonen i liksom diffuseness. Med samma pensel så kör jag in med den gula som heter Hello Sunshine. Och lägger precis längst upp. Och den här diffusar in direkt. Jag packar inte på den utan jag direkt bara mjukar upp den in i den här skuggan. Skuggorna gör mig så glada. Alltså de här är lika bra som de alltid har varit. Och det gör mig så glad. Det här är fortfarande en av de mest stabila färgglada ögonskuggspaletterna på marknaden, alltså. Jag tror också att jag går in lite den här orangea som är här. Brandorangen, den heter Heatwave. På en liten pensel. Och ger lite orange här. Oh, bra val. Liksom mitten av locket. Och jag bländar den också direkt istället för att packa på. För att verkligen se till att jag får dem mjuka. Oh, vad fint, mjuka linjerna. Jag kanske skippar skimrandet på den här om jag lägger lite över. Jag tar den gula längst in för att knyta ut det här längst ut det här liksom. Och jag börjar med att packa på den bara lite med en mindre pensel, så kommer jag gå in och blända med de tidigare penseln sen. Oh my goodness, dödligt. Jag kan för övrigt säga att jag gillar P. Louise ögonskuggsbasen, men jag saknar direkt glossgas. Jag märker en så tydlig skillnad att den inte är här. Nu är det så här, du vet, det kliar i fingrarna. Jag vill bara lägga till lite till. Och jag vet att jag redan har så mycket färg på ögonen nu, men jag älskar looken. Men jag vill bara ha lite av den här lila. Den heter Modern Wave. Vi är fortfarande på bara matta skuggor. På lite mindre pensel så här. Och sen så sotar jag den bara här nere. Och jag vill inte ha den för starkt. Jag vill bara att det ska bli som en liten, ser ni där? Om ni ser skillnaden på ögonen nu. Bara lite, lite lila längst ner. Okej, okay, I'm excited. Alltså jag måste börja hålla på med min färg igen. Alla dessa bruna sotningar vi har på med. Det går inte för sig mer. Jag älskar looken, eller? Gör inte det? Jag känner mig som en påfågel på bästa möjliga sätt. Jag känner mig verkligen mycket som mig själv i den här looken. Och med håret som är mörkt och allting, du vet, alltså du vet, jag känner mig som mig själv. Älskar fortfarande den här paletten till döds. Mycket bra jobbat utav Beauty Bay. Det här är fortfarande favoriter utan dess like. Det ska givetvis vara ett par fransar på oss. Mascara tog jag ingen, ni vet att jag gillar mascaror, jag använder mascaror. Men jag är alltid och har alltid varit en franstjej. Och idag tog jag fram ett par... Wow, ni som vet, ni vet, alltså mängden videor jag har haft ett par Depend Cosmetics Nova på mig. Det här är väl antagligen min mest omköpta frans någonsin. 99 spänn i regel, svinfin, jättelätt att applicera, älskar. Nova är ganska, alltså det är ganska bra drag i Nova, så det är inte nödvändigtvis någonting som jag använder så ofta längre. Ni vet att jag gillar fortfarande fransar, använder nästan fransar nästan varje gång. Jag försöker använda dem lite mindre, för att ni ber också om tutorials utan det. Men jag kommer i alla fall sätta på mig Nova idag. Jag klipper dock bort en ganska stor bit i utekanten, för de är väldigt, väldigt långa i bandet. Och så sätter jag på mig dem, så ska vi se hur jag känner mig. Men jag älskar Nova och jag älskar Depend. Hela deras såna här faux mink lashes fransar, de är ju dödliga, ska jag säga. Franslimmet i är också bra, men jag kommer använda Duos gröna franslim. Så här ser de ju ut för er som inte har sett Nova innan. Om jag kan få någon fokus. Men de är väldigt, väldigt långa, så jag klipper bort ungefär, oj då, så här mycket typ. Alltså jag vill inte vara den, stå med den. Men Maggisen har aldrig känt sig så mycket som Margareta i det här momenten. Det här är allt jag älskar i ögonskugga. Det är mycket färg, det är stora fransar. Nova är fortfarande så jävla fina. Alltså jag tycker de är så smickrande, det är väldigt stora fransar. Och för, alltså när jag använder de här som allra mest, då tyckte jag att det här var de små fransarna som jag använde. Men jag tycker verkligen att det här är stora fransar idag, men de är jättefina och de är så lätta att ta på, vilket jag absolut
älskar. Okej, ögonen är på. I'm excited about it. Låt oss hoppa in i basen. Jag kom på att innan vi hoppar in i basen så ska vi prata om parfymen. Alltså, jag försöker göra mer parfymcontent, så jag tänker att jag slänger in det i en sån här fantastiskt rolig video. Det här är Olympia ifrån Paco Rabanne. Och ni som vet, ni som har varit här, vet att det här har varit, åh, jag tar så mycket nu för jag vill bara sitta här och bara dofta Paco Rabanne. Ni som vet, ni vet, det här är typ min, jag vet inte, 15:e 50 ml flaska, jag vet inte om det räcker. Det här har varit i typ, fram tills för några år sedan så har det här varit min absoluta, liksom, favoritparfym någonsin, egentligen. Och jag har använt den här liksom dagligen till fest, till allting. Det här är liksom en parfym som jag har kopplat till första gången jag träffade Fredrik. Det är min festman för som inte vet det. Jag hade den här på mig när han friade till mig. Alltså jag har haft den här på varenda resa vi har varit på, varenda gemensam grej. Jag har också haft den alltid, även när vi har gjort tråkiga saker som att gå på begravning eller du vet så här. Alltså jag har haft den här till allt och jag har den här kopplad till så stor del av mitt liv. Det här är liksom it. Jag använder nästan aldrig den här längre. Ni vet att jag älskar parfym, det är typ min favoritgrej inom skönhet som är bara för mig liksom. Och jag älskar fortfarande Paco Rabanne, jag använder den nästan aldrig längre. Men den doftar så himla gott, jag kan klippa in här doftnoterna på parfymen. Men den är söt, sliskig, fantastisk. Det är en blomdoft men den är mer söt. Och den är ljuvlig. Och som sagt, även om inte jag använder den längre, det här är verkligen the OG, jag har alltid den hemma. Jag kan också säga att Olympia Intense är nästan ännu bättre. I love it! Och jag ville så gärna ta upp den nu. Boss. De har gjort om förpackningarna, men det är samma produkt på insidan. Det här är Smashbox Primerizer. Det är enligt mig en av marknadens absolut bästa primers fortfarande. Är det någonting som Smashbox kan så är det primerluringar. Och har jag mycket ögonskugg under ögonen? Nej, de där ögonpatchesarna tog upp det mesta när jag tog av dem. Vad ska vi se här. Primer från Smashbox, det här är alltså en fuktgivande primer som verkligen återfuktar men också gör huden lite, ja nu suger åt sig smink helt enkelt. Och i många år innan jag gick över till Milk Makeups Hydro Grip så var det här liksom allt för mig. Jag älskade primerizern, jag hade den till allting och jag gillar den fortfarande. Det händer att jag använder den fortfarande, speciellt typ om jag har Milk Makeups Hydro Grip nerpackad eller du vet av någon anledning att jag inte vill använda den. Jag gör ett full face från typ Kix där inte milk finns och så. Men det här är fortfarande tycker jag en av marknadens bästa primer och den håller fortfarande. Jag skulle fortfarande säga att det är min topp 3 primer. Det är en sån här primer som, ja, den gör verkligen någonting. Det finns så mycket primer som inte gör någonting. Jag märker inte skillnaden om jag har den på mig eller inte. Men Smashbox Primerizer, där märker jag, jag ska ta bak min lugg när jag ändå pratar. Där märker jag verkligen tydlig skillnad om jag inte använder den eller inte, förstår ni? Det förlänger tiden på mitt smink och hur den håller. Mängden gånger jag har varit på klubben och dansat tills jag liksom, det rinner om mig. Och den här har liksom hjälpt det. Så att sminket inte åker någonstans. Mängden gånger ska jag säga. Det här är the OG primer och den är fortfarande bra. Även om jag älskar Milk's Hydro Grip lite mer. Min absoluta favoritfoundation i så många år har ju varit Anastasia Beverly Hills Luminous Foundation. Jag använder nästan aldrig den här längre för att jag har nya favoriter, du vet man går vidare från något. Till slut så bara gör man det och ni vet ju allihopa att NARS Light Reflecting är ju min favorit lystergivande foundation numera. Och det är verkligen min favorit, även om det finns många som jag tycker om och jag går i perioder med saker som alltid när man jobbar med det jag gör. Med det sagt så är Luminous Foundation från Anastasia Beverly Hills en utav de finaste foundationen på marknaden. Och vill ni ha en medium täckande lystergivande foundation i otroligt många färger så är det här ett alternativ. Jag har 110C och 210N och jag tror att jag kanske kommer få blanda ihop dem lite. Vänta, jag ska se, jag ska bara skaka lite först för de här har faktiskt stått lite grann. Jag har köpt nya relativt nyligen. Det här är det dåliga med den här foundationen, de har så dåliga pumpar, jag fattar inte att de inte har fixat det. Men ja, det, för de har varit så sedan de släpptes. Vi ska se här hur 110C är. Lite ljus kanske, men inte något överdrivet. Jag gillar i alla fall, jag ska ta ett halvt pump bara tror jag. Av den mörkare. 210, upp! 210N. Nu ska vi se, jag doppar bara i lite i varje klutt. Bara så att den varmar till sig lite och blir lite mörkare.
Sop. Sop, sop, sop. Så det är i alla fall, det här är i alla fall en helt fenomenalt fin foundation. Och jag vet fortfarande att jag tycker det. Jag kommer använda en svamp. Och det här är för övrigt Kajas svamp. Om ni undrar. Det är den jag har bara här framför mig. Nej men den här foundationen är verkligen dödlig fortfarande. Och jag älskar den fortfarande. Det här är en sån här foundation som jag med stor sannolikhet skulle haft fortfarande i mitt makeup artist kit om jag hade sminkat andra människor också. För den är fin på så många. Även en oljigare hudtyp så är den här jättefin. Man får bara sätta den lite mer. Jag behöver nästan inte sätta min bas alls med den här. Jag kommer göra det lite. För att jag ska iväg idag. Men jag behöver nästan inte alltid göra det. Den är så fin och den har verkligen, jag tycker att det är skillnad på glowy och luminous. För att den har en sån naturlig lyster i sig som är ljuvlig. Och jag kan inte säga hur många gånger jag har använt luminous foundation och Smashbox primerizer tillsammans alltså. Jag trodde alltid att det här skulle bli min bröllops foundation. Det är inte helt omöjligt, men jag tror faktiskt att NARS Light Reflecting har snott platsen tyvärr. Jag måste jämföra dem helt bredvid någon gång. Men jag skulle säga att den här är mer lik soft... Vad heter det? Men gud, vad heter den från NARS? Sheer Glow, förlåt. Det står stilla. Sheer Glow är den mer lik i finish än luminous. Nej, förlåt. En light reflecting. Wow. Jag förstår verkligen varför det här har varit en favorit hos mig. Jag älskar att jag brukade tycka att det här bara, gud, lyssna den här, man ser så oljig ut, det är så mycket glans. Det var liksom hitpunkten när den här släpptes, tänkte man bara, shit, jag har aldrig varit med om så mycket lyster. Nu är det här så här bara, har jag satt basen, han ser lite matt ut. För jag är så van att vara så fucking oljig. Jag vet att det inte är för alla, men jag älskar att se ut som en jävla glazed donut som någon har spottat på. Okej, det lät väldigt brutalt, men ni förstår vad jag menar. Oj, oj, nu gick det kanske över gränsen, but it is what it is. Alltså, nu ska vi prata the most OG-a concealer ever. Och jag älskar fortfarande den här, jag vet att jag gör det, men jag har inte använt den på en hot minute nu igen. Men det här är ingenting mindre än MAC. Vad har den för långt namn då? Pro Longwear Concealer, okej, jag trodde den också hade bytt namn. MAC har ju bytt namn på många av sina basprodukter. Men det här är liksom the OG concealer. Alltså ni som vet, ni vet, om ni är en människa som gillar, jag har för övrigt den här färgen NV20. Åh. Om ni är en person som gillar att använda concealer som foundation, alltså förstår ni att ni inte har en foundation utan ni har bara concealer på valda delar av ansiktet, då är det här concealern för er. För det första så kommer den i, alltså jag vet att alla inte älskar, det här är ju nämligen glas, men alltså jag har aldrig tagit sönder sådana här, jag har haft 15 at all times i mitt makeup artist kit, det har gått döbra. Men kolla bara teckningen. Dödlig täckning, sjukt fin på hela ansiktet. Sitter fint hela dagen, en av de så här mest longwear concealern och så här, som finns. Och den här jävla concealern har liksom funnits på marknaden i, jag vet inte, 65 miljoner år typ. Okej, det är väl att ta i, men 64 miljoner år då. Den har liksom alltid bara funnits. Och det här är tror jag, min absolut första favorit concealer ever. Alltså vet, jag började sminka mig ganska sent, typ 20 plus någonting. Men den är bara... så jävla dödlig. Slut på meddelande. Dödlig säger jag. Innan vi sätter ansiktet så har jag en krämprodukt, en sista. Och vi ska prata om Chanels bronzer. Det här brukar det liksom vara. Damn vad mycket jag har använt den här bronsen. De har formulerat om den för ett tag sedan, kanske ett år sedan. Så det här är liksom den nya formulan. Jag tycker att det är ganska lite skillnad. Alltså ju mer jag använder den desto... alltså jag har inte använt den jättemycket som ni ser. Jag kör direkt ner svampen här i. Varför inte? Jag jobbar in lite i locket. Den här bronsen, alltså jag vet inte, för det första så är den här fucking enorm. That's what she said, okej, det har varit mycket that's what she said skämt på senaste. Men jag skyller väl på att Fredrik är på sjön då. Nej men gud, stackars, ja, ni som förstår det förstår. Men i alla fall, och den här bronsen är liksom en kultprodukt av en anledning. Och folk var typ så här alltid bara, men gud vad typ bronsen från Chanel och vi alla andra bara, men den är så bra. Skillnaden då är att den här jäveln har liksom 30 gram produkt. Så om du är en person som använder, alltså det här, glöm inte bort att det här var cool på en tid där krämprodukter inte riktigt var en grej. Förstår ni, det har ju verkligen kommit efteråt. Chanel är verkligen pioneers när det kommer till krämprodukter då. För att det fanns ju typ inte på det sättet. Då använde man, ville man bronsa med krämprodukter, typ som något som makeup artist och sånt alltid gjort, då använde man bara en mörkare foundation eller krämprodukt liksom. Med det sagt, det här är en av världens bästa bronzer. Så är du en person som har en bronzer, du använder den tills den är slut, blup blup, då är det här fortfarande en av världens bästa bronzers. Det
tänker jag ta gift på. Okej, bra. Då fortsätter vi. Nu ska vi sätta ansiktet med parfym. Jag kommer aldrig glömma första gången jag träffade den här, eller testade det här. Det här är Huda Beautys löspuder. We love Huda Beauty. Alltså vi, det gör vi. Det ska jag slåss för. Älskar Huda Beauty. Men det här jävla pudret, det här är alltså det, vad är det långa namnet? Easy Bake, Loose Baking och Setting Powder. Svinbra puder, jag har den i färgen Pound Cake. Älskar, fantastiskt, men jag kommer aldrig glömma första gången jag testade det här. För att det här är en parfymfabrik. Och då menar jag, den, om du är känslig mot parfym, öppna inte den här burken ens. Det här är, jag kommer använda en puff från LO Cosmetics. Det här är en av marknadens bästa puder fortfarande, för den har ganska många år på nacken. Jag har också använt upp flera sådana här förpackningar, men jag får typ hålla andan när jag använder. Jag har på en puff, jag har jobbat in det i puffen, och sen sätter jag under ögonen framförallt. Jag kan säga det också, att den här kombinationen på concealer och puder, så bara blända innan jag gör det här uppe. Jag ser att jag har lagt sig lite. Den här kombinationen är alltså dödlig, säger jag. Nej, den är så fin. Den är så fin, jag kan inte säga. Men alltså doften. Doften, doften, doften. Jag förstår inte vad Huda Beauty vaknade imorgon och bara fucking love perfume, put it in the powder. Man bara, nej. Jag pudrar också jättelite här. Fan, jag tycker jag känner mig riktigt matt nu, trots att den är heter Luminous. Det blir så när man är van vid att se ut som en greaseball liksom. Ljuvligt puder, 10 av 10, jag har inga klagomål. Men doften, Lord have mercy, Huda Beauty. Om de bara tog bort det här så skulle jag kunna vara en av mina favoritpuder genom tiderna. Och det har det ju varit också. Jag kom liksom över där, men jag hade aldrig använt det här på någon som är någon som helst känslig. Det finns två stycken rouge i min bakgrund som verkligen har använts flitigt, och båda är ifrån MAC. Och jag har tagit den som jag pratar om allra minst fortfarande, men det här är, den har jag köpt också speciellt ny för den här videon. Det här är Coppertone. Och alltså Coppertone är Coppertone är Coppertone. Den andra för övrigt, om ni undrar vilken jag menar ifrån MAC, så är det Melba. Den har jag använt mycket på senaste, jag har varit ett riktigt Melba-fan. Men det här är alltså en brunare. Alltså Coppertone är just det, den kopparton. Den är satinig, så den är liksom inte så den är inte skimrig, den är inte heller matt. Och den ger bara det mest fantastiska, fantastiska bronsiga rouget. Alltså jag älskar detta. Det här är verkligen en helt ljuvlig ton. Och jag kan säga det, att jag kanske jobbar på någonting. Jag säger inte att det är ett blush, men jag kanske jobbar på någonting som ni inte kommer få se på ganska länge. Och jag kan säga att Coppertone, det var liksom min personliga liksom startbild. Det är så här, jag vill ha någonting som är lika perfekt som Coppertone, vad det nu än är för någonting. Vad säger ni? Och den här, nej, ni ser ju bara, jag behöver inte ens berätta mer. Coppertone från MAC, I love you and I will miss you boo. Vad har jag älskat för highlighter då? Jo, vi har ju verkligen gått igenom olika highlighter teman genom åren, ni och jag tillsammans. Vi har gått igenom super mycket highlighter, super lite highlighter, matte looks, alltså du vet det här oljiga greasiga som vi pratar om. Men det här är ny förpackning, för Glossgals har släppt ny förpackning. Men ni har sett den här har tidigare varit rosa. Förpackningen var rosa metallic på utsidan, men det här är från Glossgals och deras Glow and Get It palett. Och jag har använt den här nya förpackningen bara några gånger, för att jag glömmer alltid bort att den här existerar. Men de här är så fina, jag kommer blanda You Glow Girl och Glow and Get It. Och de här jag har använt en lite större pensel och lite liksom, jag flippar på den så att jag får blända ut den lite, så att det blir över ett lite större område, men kolla bara. Oj, jag råkade stoppa något, en finger eller något. Nej men alltså kolla bara. Okej, ingenting på den här kinden nu. Kolla nu. Nej men det kan inte säga att det här inte är en av de fräschaste highlighterna ever. Eller fy fan. Jag är tillbaka i min 2016 highlighter era för övrigt. Jag märkte på senaste, jag har börjat smeta på highlighten. Och kolla bara. Nej men alltså jag älskar det. Den här är så fin, den här måste jag använda mer. Jag vet inte varför jag inte gör det, men jag måste göra det mer bara. Den är så jävla perfekt på alla sätt och vis.
Ni vet ju att jag är en Urban Decay All Nighter Setting Spray kind of girl. Det jag fortfarande har varit väldigt väldigt länge. Men den här setting sprayen från Art Deco, deras 3-in-1, är enormt bra. Jag använder den fortfarande lite från och till, men alltså den här har jag använt så många flaskor utav långt innan Art Deco liksom blev coolt här, eller vad man säger. Älskar den, jag tycker att det är en av Art Decos bästa produkter. Och Art Deco är också väldigt prisvärt. Så vill jag ha en bra, jag skulle bara kolla så att den inte hade klagat igen, för jag har inte använt den på länge. Eller länge, men jag har inte använt den på ett litet tag. Ska vi se. Den har också ett enormt kraftigt sprut. Oh my god, hör ni vad jag säger ens eller? Vem är jag? Vad är min fjäderboa? Nej, fjäderboa behöver jag väl ändå inte. Men vad är min, där, jag missar den. Vad heter det här då? Solfjäder eller? Fjäderboa, Lord have mercy. Ah, den här setting sprayen från Art Deco håller fortfarande upp och det vet jag om. Jag vet inte om man glömmer bort att använda vissa produkter, men här är så jävla dödlig. Man har ju då haft några läppfavoriter genom åren, men jag ska använda den här lilla stumpen. Ni vet att jag har varit butikschef på Makeup Store. Jag tycker väldigt mycket om väldigt mycket ifrån Makeup Store, men det här är liksom one of the OGs. Jag skulle haft en liten vässeluring. Men det har jag väl ingen här, men det är tillräckligt mycket. Det här är läpparna från Makeup Store, det är färgen Natural. Och det är en av mina bästa matchar för en nude lip. Och de här alltså, oj oj oj. Den här färgen är, ja ni kommer se det, det är My Lips but a little bit better. Den här är så kort. Ja, ni ser ju läpparna, jag vet inte om den ser så mycket ut för livet helt själv. Men den är perfekt nude och lagom kall, den är liksom inte grå, den är absolut inte rosa. Utan det är en beige på mig som är helt fantastisk och jag älskar Makeup Stores läpppennor. Jag vet inte nu när Lyko har köpt upp Makeup Store om läpppensformulan kommer att ändras. Jag hoppas verkligen inte det. För träpennorna, för det är skillnad. Träpennorna från Makeup Store är antagligen världens bästa läpppennor. Alltså jag har aldrig, de är sinnessjuka. Om man gillar den här typen av formerna som jag gör, lite vaxigare, lite du vet så. Favoritläppstiftet, alltså den här, kolla vad crusty den här ser ut. Alltså skojar ni med mig? Det här är typ en av mina mest använda läppstift. Gud, den här ser så crusty ut, hur kan jag ens visa upp den här? Det här är också en av mina mest använda läppstift, men framförallt färg. Det här är Instant Bare ifrån Beauty Act som är Kicks egna sminkmärke. Och den här jäveln alltså. Den här är lite rosare. Lite mer rosa än vad Natural är. Oh. Men det här läppstiftet. Wow! Wow wow! De har haft en annan förpackning och så innan, men oh, jag vet inte. Jag är så orolig att Beauty ska gå i graven nu när, ni vet, Kicks har blivit uppköpta. Och sen så har de, ni vet, de har dumpat redan Monsoon, de har redan dumpat Budgie. Jag är helt övertygad om att de kommer fortsätta dumpa sina egna varumärken. Och jag är så rädd att Beauty Act kommer dumpa det här. För det här är enligt mig fortfarande en av världens bästa läppstift. Jag använder den mycket, mycket mer sällan nu för tiden. För att jag är en, verkligen har varit länge nu i en period med mycket läppolja, läppglans och så vidare. Och mindre än vanliga läppstift. Men de här satinläppstiften från Beauty Act är fortfarande dödliga. Och där hörni, så har ni alltså ett full face med gamla favoriter och vad jag tycker om dem idag. Alla de här produkterna finns ärligt talat mängder utav video, men jag har använt dem extremt mycket och jag älskar typ fortfarande allting. Det här är liksom såna dunderfavoriter i mitt liv att jag kommer antagligen alltid att tycka om dem. De är så cementerade i mitt DNA vid det här laget. Men jag hoppas att ni har gillat den här videon. Lämna jättegärna en kommentar här nere för vad ni tycker om de här gamla godingarna. Jag gissar att det är väldigt, väldigt många av er som har testat de här produkterna som jag har pratat om dem. Alltså i snart typ 10 år, en del av dem. Och jag älskar dem så mycket. Alltså den här ögonlucken, förlåt men den är dödlig. Och jag känner typ lite att de här 2016 bryden är, it's very good, I would say. Jag vill jättegärna höra era tankar som sagt, lämna dem i kommentarerna. Glöm inte bort att trycka tummen upp, allt engagemang är bra engagemang. Tack för att vi hängde tillsammans idag, så syns vi igen i min nästa video. Mwah!